Och det är ju så, mina vänner, att Cecilia, du har ett uppdrag till. Du ska även dela ut bästa digitala kampanj direkt respons. Det stämmer. Har det varit lika tufft i denna? Men det var samma grupp. Så att vi var inne i diskussionerna redan och tyckte väldigt olika. Men det är också spännande när det är liksom byråer, publicister och kunder i samma rum. För man ser olika saker på vad som är riktigt bra. Men, och vi hade enormt många bidrag, vilket var roligt. Men nu har vi en vinnare. Och de nominerade är... Bästa kampanj. Direkt respons. De nominerade är Allermedia med Waka Koo och kampanjen Waka Koo El Icon. Nytt och banbrytande sätt som skapade stort engagemang och nya intäkter. Chimney Group med Hyresgästföreningen och kampanjen Hyresgästföreningen mot marknadshyror. Med en nytänkande kampanj skapade de opinion. Scream Mediebyrå och Ruth Reklambyrå med kommunal och kampanjen Älskade assistent. En innovativ kampanj med mycket hjärta. Schibsted, Mindshare och Clairon med GB Glass Unilever med kampanjen GB Glass Share Joy. Swisha glass till en vän sommaren 2018. Kampanjen som swishade ut till svenskarna sommaren 2018 med budskapet Dela glädje. Scream Mediebyrå, Forward Reklambyrå, Loudly Agency med RFSU och kampanjen Det är slut nu. Med en knivskarp lansering har de kapat åt sig marknadsandelar. Så där, Cecilia, du ska få gå in här i mitten. Ja. Då låter motiveringen så här. Vinnaren av bästa kampanj direktrespons har uppfinnit en ny, smart, sömlös digital försäljningskanal för en produkt som annars sällan köps online. Juryn smälter som en glass under årtidens varmaste sommar för den här kampanjen. Och vinnaren är GB Glass Share Joy Swisha Glass. Revansch vid micken här då. Kom fram lite grann, kom fram. Så himla kul att vinna det här priset, för vi har haft ett jättefint samarbete mellan Clairon, Mindshare och GB Glass Unilever. Så att det här var ju en fantastisk, ja, Schibsted som jag är från då. Precis, icke att förglömma. Nej, men det här har varit en jättefin kampanj som vi har jobbat superhårt med. Och fått till alla bitar med distribution och betalningen på plats. Och det blev faktiskt hela 21 500 glassar som swishades under 2018 på sommaren. Så det är ju verkligen jättekul. Och Olivia, du är ju brand manager för GB Glass. Berätta lite om hur bra det här var. Ja. Ja, det här är ändå ett bevis. Nej, men det har varit fantastiskt kul. Jätterolig kampanj. Helt nytt sätt för oss att jobba med att sälja glass online, vilket inte är så vanligt. Det är ganska svårt att sälja online med tanke på att det är en fryst produkt. Men jättekul, det här var verkligen shared joy, delad glädje för många svenskar. Ja. Fantastiskt. Men nu är det ju så här, har du 21 501 glassar nu då, jag ger mig inte att du ska swisha en glass till mig. Du är skyldig en glass. Nej, jag glömde min telefon. Nå, vad dåligt, jag glömde min telefon, säger han. Du kan skriva ditt telefonnummer här. Ja, det gör jag, vet du. Vi löser det. Tack. Tack, gött. Grattis. Ska jag få
Ja. Jag kommer ner, du behöver vara orolig. Jag lämnar min telefon med, så gärna. Ni ska fotograferas. Kom här i en liten härlig grupp. Ser ni? Vill du ha dem lite? Där är hon. Jajamän. Så. Perfekt. Nej, det var inte klart.